Olle Lyxell heter jag. Född och uppvuxen i Oskarshamn. 21 år gammal. Spelar vänsterforward. Min bästa egenskap skulle jag säga laga mat. Välkommen till Växjö Lakers. Tusen tack. Hur känns det att vara här? Det känns riktigt skönt faktiskt. Fick en vecka här innan semestern, så tyckte det var skönt att få träffa grabbarna och bekanta mig lite med staden. Så det var bra. Du gjorde din första dag här i måndags. Hur kändes första passet här på försäsongen? Nej, men det kändes bra. Framförallt som jag sa, var det kul att få ett ansikte på alla grabbar och göra lite high fives och så. Och lära känna dem liksom. Sen kul att vara här i Växjö. Som sagt, jag ser väldigt mycket fram emot det här, så det ska bli riktigt spännande. Hur kom det sig att det blev just Växjö Lakers? Jag kommer ju som sagt vara från en säsong i Färjestad där. Jag hade väl egentligen kontrakt ett år till. Men som ni många säkert vet så har ju de värvat på rätt bra, och jag känner väl att det börjar likna något Barcelona där, så jag känner att det blir väldigt tufft om platserna, och det är tufft även här, men det kanske är väldigt extremt där uppe och kanske bäst för min utveckling då och ta detta steg och känna att Växjö verkligen är ett topplag och vill framåt, så ja, det ska bli superkul. Av det du sett av Växjö så här långt, vad tycker du om staden? Ja, som sagt, jag är ju från Oskarshamn, så det är inte allt för långt härifrån. Men ändå har jag inte spenderat så mycket tid här innan. Så det är väl just en dag som jag varit här, så jag har väl inte hunnit bekant mig allt för mycket med staden. Men var ute lite kring lite vatten igår, så jag tycker den har fin potential. Och du fick ju även träffa laget här i måndags. Vad har du för intryck så här långt av gruppen? En bra grupp. En blandad grupp med lite yngre och lite äldre liksom. Det finns väl folk som har varit här väldigt länge. Sen är vi lite nya och har väl inte stött på allt för många skulle jag säga i min ganska korta karriär. Så det är väldigt mycket nya ansikten och nya vänskaper som ska bildas. Vi får se. Det är en lång säsong, så mycket innan vill ändras. Är det någon som du nämner lite lätt innan, men är det någon som du känner lite? Ja, men har väl snackat ganska mycket med Adam Åhman. Vi har väl ett litet förflutet. Vi har spelat ihop i Smålandslaget har vi gjort. Så vi känner väl varandra lite därifrån. Sen Pontus Holmberg har vi väl mött och kanske i någon landslagssamling och så. Så vi har väl lite koll. Det är väl de två jag känner man har liksom snackat mest med. Men som sagt, man pratar med väldigt många. Så det är en skön grupp. Så det kommer bli superbra där. Och hur skulle du beskriva dig själv som person? Jag skulle väl säga att jag är ganska lugn och trygg i mig själv. Gillar att hänga med vänner, min sambo, och ut och fiska, spela paddel och sådana saker. Så det är väl ganska vanlig kille i min ålder skulle jag säga. Och hur är hockeyspelaren Olle? Jag tycker det är svårt att prata om sig själv, men jag skulle i alla fall klassa mig själv som lite offensiv. Det är väl just där jag känner att jag har mina styrkor. Gillar att ta initiativ med pucken och försöka utmana och vara kreativ och använda mitt skott. Så det är väl det jag vill försöka tillföra här i Växjö och använda mig av. Vilken roll kommer du ha här i Växjö Lakers? Nej, men det är väl som jag sa, en lite offensivare roll. Det är väl det jag tänker mig.
finns otroligt mycket bra spelare här i Växjö, så jag tror säkert man kommer med bonda och spela ihop sig där med någon härlig lirare, så får hoppas på lite kemi där och ja, försöka bidra med så mycket mål och poäng och hjälpa laget på i den defensiva biten också som också är viktig, så det är väl det man ska försöka hjälpa till med. Har du hunnit bestämma vilket tröjnummer du kommer spela i? Ja, nummer 31 kommer det bli. Finns det någon speciell anledning till varför det blir just 31? Ja, men det gör det väl. Jag har ju varit i Linköping lite tidigare, men flyttade hem ett år i Oskarshamn. Och där så spelade jag upp med två väldigt fina vänner som vi spelade riktigt bra ihop och det blev en väldigt lyckad säsong och då hade jag nummer 31. Det har väl blivit en liten rolig grej med de två också. Så det är väl därav det kommer. Och det är inte jättelångt kvar tills säsongen drar igång på riktigt. Vad ser du mest fram emot? Jag ser väl mest fram emot att försöka spela ett så långt slutspel som möjligt och försöka verkligen vinna. Fick ju vara med om mitt första slutspel förra året. Då vi åkte ut mot just Växjö här. Det var väldigt trist, men det var jäkligt skoj att få spela slutspel. Känner här i Växjö så har man väldigt god potential att gå långt till ett slutspel och försöka verkligen vinna. Och det är väl det. Det är väl den största anledningen liksom, att jag är här för att försöka gå så bra som möjligt i ett slutspel. Och sen givetvis försöka utveckla mig själv som både människa och som spelare. Jag tycker Fredrik Karlström och Sylvegård och Holmberg och de här de gjorde det väldigt bra förra året. Så jag vill väl försöka komma upp i den nivån och försöka göra något liknande. Tack så jättemycket, Olle. Och återigen välkommen till Växjö Lakers. Tack.